Den senaste tiden har krisrubrikerna avlöst varandra. Efter naturkatastrofen i Japan har också konflikten i Libyen blossat upp. Lars Frick, hur ska man som sparare reagera på det här? Ja, det är ju ofta ganska svårt som sparare att vara så snabb som man kan parera den här typen av händelser. Och börsen ser ju risk som, eller osäkerhet är ju risk, och det betyder lägre kurser. Så att när det väl smäller till så går det ofta väldigt fort. Då tror jag att det bästa man kan göra är att försöka fundera på vilka långsiktiga konsekvenser får det här. Kommer det betyda att en längre nedgång under börsen, ja då kanske det är läge att agera. Annars är det ju tyvärr så tråkigt som att det bästa är att sitta still. Hur brukar då marknaden i allmänhet reagera vid sådana här tillfällen? Det blir ofta väldigt stora slag, framförallt när det är så diffusa händelser som ändå en naturkatastrof i Japan och inbördeskrig i Libyen. Det är väldigt svårt att utvärdera. Vad betyder det här i kronor och ören? Man tänker sig en vinstvarning från ett företag exempelvis som en analogi. Då kan man ändå se om marginalen sjunker med x procent, så betyder ju det y på värderingen. Men vad får utbudsstörningar i oljeproduktion för konsekvenser? Det är väldigt svårgripbar materia. Och då tror jag att börsen har en tendens att överreagera på det här. Man tar det för säkra för osäkra, och då blir kursrörelsen ofta större. Sen så ser man över tiden när informationen sjunker in och folk börjar analysera och fundera på vad det här egentligen händer, att då går börsen tillbaka. Så att om det blir en väldigt stark reaktion uppåt så kanske den trendar ner och vice versa. Vi kikar på specifika branscher. Några branscher som klarar sig sämre och några som klarar sig bättre i sådana här tillfällen. Ja. Om man tänker sig, delar upp de här händelserna i Japan och Libyen för sig då. För att Libyen, det handlar ju om olja. Och energi återfinns i alla branscher. Men det kan man kanske framförallt se konsekvenserna för oljeintensiva, energiintensiva branscher. Det kan vara skog och kemi, kanske verkstad i viss mån och så vidare. Men det är mer generellt att det är kanske dåligt för börsen. För om det blir störningar i utbud från Libyen, som kanske är en mindre men ändå viktig producent, så stiger ju oljepriset och det slår väldigt brett. Japan däremot är mer specifikt. Det kanske handlar om att bolag som har komponenttillverkning i Japan, alltså som Volvo var tidigare flagga för, att de kan få problem med leveranser. Kanske också elektronikindustri, det är mycket halvledarproduktion i Japan. Men det slår inte så mycket mot den svenska Stockholmsbörsens bolag, tack och lov. Är det några specifika företag som man ska passa sig för i dagsläget? Ja. Om man ser generellt vad det här betyder, särskilt oljan, att man blir lite orolig för styrkan i konjunkturåterhämtningen, att stigande energipris kan bromsa tillväxten, då är det framförallt bolag som så att säga, är väldigt konjunkturkänsliga som är utsatt. Och då är det ju verkstadsbolagen som man kan vara lite försiktig med. De har också gått väldigt starkt på börsen och har en överlag ganska hög värdering. Och det är i kombination med en bokslutsrapport som vi såg här för ett par månader sedan, som inte riktigt övertygade. Man såg redan då att stigande råvarupriser slog mot marginalerna. Ja, då kanske det här blir en händelse som gör att man ska vara lite försiktig med den sektorn. Om vi kollar på konsekvenserna av dels det som händer i Japan och dels det som händer i Libyen nu. Vad ser du både på kort och på lång sikt? Det kortsiktiga rörelserna kanske är över då, tack och lov. Nu har det ändå gått ett par veckor och man fått en bättre grepp om vad det här betyder. Men nu tror jag folk kommer fundera mer i termer av, man tar Japan då, vad kommer den här återuppbyggnaden? Det är fokus mer där nu än på själva katastrofen. Och det, om man nu ska vara lite krass då, kan det ju ha en del positiva konsekvenser. Det blir en väldigt byggboom. Och det här kan också vara en händelse så att säga, som väcker den japanska ekonomin, som fört en väldigt slumrande tillvaro. Låg tillväxt under väldigt många år. Nu tvingas man ta ganska radikala grepp för att parera de här problemen. Och det kan märkligt nog faktiskt vara bra på sikt för Japan. Men det kan också betyda att kapital flödar tillbaka från kanske framförallt USA. Så där har man lite negativa konsekvenser. Men vi ser ju ändå att det här är överlag en svår period. Och Sverige har stått hyggligt starkt i den här konjunkturåterhämtningen, och vi tar inte så mycket stryk av de här händelserna. Så som investerare kanske man ska fokusera mer på lite inhemskt orienterade bolag. Kika på Libyen, vad finns det för konsekvenser där? Mm. Det är ju ett stigande oljepris då, som är det stora hotet. Och det är väl inte så specifikt för Stockholmsbörsen, utan det är ett generellt problem. Men då skulle väl jag i varje fall råda människor att kanske se mer på vilka bolag har en stor exponering mot Sverige eller Norden och kanske inte så stort energiberoende. Det kan vara tjänstesektorn. Finns det många bolag? Finns det bemanningsbolag, IT-konsulter och så vidare?
och med lokal förankring här, så att man är lite exportberoende. Vågar man som sparare investera nu i aktier? Är det något du rekommenderar? Ja, det tycker jag absolut. Det här har ju varit jättesvåra händelser även ekonomiskt. Men generellt är det ju faktiskt så att vi befinner oss i en konjunkturåterhämtning. Så att i det här skedet så är ju ekonomin stark. Och mycket av det som man tidigare lyft fram som problem, exempelvis då stigande råvarukostnader, det är ju faktiskt ett hälsotecken. Anledningen till att priserna stiger på metaller, olja och så vidare, att efterfrågan är stor. För att det går bra nu, framförallt i tillväxtländerna. Men man börjar se att det kommer lite grann även i Europa och framförallt i USA. Och då är ett bra tillfälle att vara exponerad på aktiemarknaden. Ser du några specifika branscher som man bör investera i just nu? Ja, jag tror att vara exponerad mot vår egen Stockholm, så att säga, hemmamarknad här. Tjänstebolag känns väldigt intressant. Och framförallt råvarubolagen. De har gått jättestarkt tidigare, det är vi medvetna om, men samtidigt är det väldigt svårt att se vad som skulle få den här starka trenden att brytas. Utan jag tror snarare att det kan bli ännu mer ökningar. Och ser man ett par år tillbaka i tiden så har råvarupriserna stigit väldigt markant. Men blickar man ett ännu längre perspektiv, kanske 20 år, så ser man mer att man är tillbaka på någon sorts långsiktig trendlinje. Så vår bedömning är att det här inte är någon bubbla utan snarare en återgång till en tidigare historisk nivå. Och motsatsen till det, är det några branscher man bör passa sig för? Jag kanske skulle vara lite försiktig med just verkstadsbolagen. Där kan det vara dags för lite paus faktiskt. Slutligen, finns det någon specifik aktie ju, som du skulle vilja rekommendera just nu? Ja, vi gillar ju rätt många aktier då, men då skulle jag faktiskt vilja hänvisa till tidningen Börsveckan för specifika tips som finns tillgängliga både på sajten och som printtidning.